people that have followed the European debate on migration the last couple of decades may have noticed that this is not a Danish idea. It's not a social democratic idea. It's not my idea. It's been discussed in Europe for decades. We are trying to implement it in reality, and we are working very hard to establish such a transfer mechanism, because we honestly think we would be able to help more refugees, to fight human smuggling, and to establish a migration policy where the European society, the Danish society, are better able to control and to manage migration. If it would only be Denmark that to establish such a mechanism, it wouldn't affect human smuggling and the criminal networks, because we are just a tiny country in Europe. So we are hoping to establish a mechanism that can inspire other European countries, because if more countries do like us, or the whole of Europe, then there wouldn't be a criminal industry to smuggle human beings on the rubber boats across the Mediterranean Sea. So we are trying to establish a mechanism that could work as an example. And because of that, it's extremely important for us to uphold all of our international obligations. If we are not doing that, it couldn't be used as an example. And we are also trying to establish a partnership with a country that is also in that country's interest. So we are saying yes to quota refugees. It could be from that country. It could be student visas from that country. It could be strengthening our diplomatic representation in that country. It could be strengthening our investments, green investments in that country. So we have a lot of ideas on how to establish such a partnership with a country. And it's not just about Denmark paying a poor country and then turning our backs to migration problems. It is to establish a real partnership. Äntligen en migrationspolitik som stoppar döden på havet och sätter punkt för massmigrationen till Europa, samtidigt som verkliga flyktingar får skydd. När danske socialdemokratiska invandrings- och integrationsministern Mattias Tesfaye nyligen besökte mitt utskott här i EU-parlamentet, borde han ha mötts av applåder från oss konservativa, jubelrop från liberaler och ett stort fång röda rosor från hans socialdemokratiska partivänner. Så blev det naturligtvis inte. De gröna blev arga, socialdemokraterna blev ännu argare, men vänsterliberalen, hon blev argast av dem alla. Tesfaye förklarar nämligen lugnt att asylsystemet måste reformeras i grunden om vi långsiktigt ska kunna upprätthålla våra välfärdssamhällen och den sociala sammanhållningen. Han konstaterar att under dagens system som 22 000 migranter drunknat i Medelhavet sedan 2014. Det danska budskapet var enkelt att förstå. Om hela EU antar den danska planen skulle vi skydda vår välfärd och ingen skulle dö på Medelhavet eller i vitryska skogar. Det danska förslaget innebär nämligen att ett system införs med mottagningscentra i tredje land, där asylansökningar processas och där de som får beviljad asyl stannar kvar. Det kommer ta bort alla incitament för ekonomisk migration, men ger skydd till de som verkligen är förföljda, även om skyddet inte ges i Danmark. Tesfaye uppmanade andra länder att följa efter. Vi kan vara säkra på att Ylva Johansson och hennes vänsterliberala vänner i EU-parlamentet kommer att streta emot så länge de kan, till förmån för en ohållbar migrationspolitik som fortsätter att locka migranter i livsfarliga båtar över havet, samtidigt som splittringen i de europeiska samhällena förvärras. Vad kan Sverige göra då? Ja, vi bör inte, absolut inte, ge bort makten över svensk migrationspolitik till Bryssel genom att ansluta oss till EUs migrationspakt. Istället bör vi, i likhet med Danmark, förhandla fram ett undantag från EUs samarbete inom rättsliga och inrikesfrågor. Det är just detta undantag som gör det möjligt för Danmark att driva en egen linje i migrationspolitiken utan
och behöva beakta Bryssels krokodiltårar. Tillsammans med Storbritannien, som uttryckt intresse och ansluta sig till den danska asylplanen, skulle Sveriges regering kunna arbeta för en allians av migrationsrealistiska länder. Sverigedemokraterna menar att Sverige snarast bör ansluta till den danska linjen. Låt mig därför påminna om att det är val i höst, och för att en sån linje ska få genomslag krävs det att vi får tillräckligt med stöd för att övervinna inte bara motståndet som finns i den svenska vänstern, utan även det bristande modet hos den svenska borgerligheten när det kommer till verkligt nytänkande vad gäller migration. Så lyssna till socialdemokraten Mattias Tesfaye. Sprid hans budskap till liberaler, moderater och kristdemokrater. Tillsammans gör vi Danmarks plan till vår.